Det känns sedan länge att demoner, väsen och andra mörka entiteter, de skyr ju religiösa symboler som pesten. Så att, det ska bli spännande att se om det, vi märker någonting omkring det, Jocke. Du får hålla lite koll på mig under natten. Det vet du. Ska jag lägga upp dem här, eller? Ja, vi testar det. Det enda jag känner är att jag fick ont i huvudet när jag gick in här. Fick du? Ja. Svinont i huvudet. Jag orkar inte ens bry mig. Alltså, skulle ställa sig en vålnad framför mig så hade jag bara... Låt mig vara, alltså. Det här kommer spy snart, känner jag. För fan. Jag måste gå och lägga mig, alltså. Har jag för mig lite bussen? Jag kan inte ens se. Alltså, det gör så jävla ont att jag inte ens kan öppna ögonen knappt. Jag hade skitont i tinningen, men jag tänkte bara det är bara att jag har varit ute mycket nu och gått. Liksom, och, ja, men jag tror att han hade det 10 gånger värre med. Alltså. Ska jag ringa? Alltså, ska vi dra till den? Alltså, ska vi åka in eller något istället? Nej, det är huvudvärk alltså. Vad ska de göra över huvudvärk, Daniel? Jo, men om det är... Det är jättesnällt att du tänker på mig, men jag tror inte de kan göra så mycket åt det. Det är en bit i bussen alltså. Och vad ska jag säga då? Jag gick in i en kyrka på en hemsökplats och sen exploderade typ huvudet. Då kommer de köra mig till ett helt annat ställe, Daniel. Det är fan sant alltså. Det låter helt sjukt. Ja, det är det jag menar. Jag kan ju inte säga det. Jag hinner inte mer än att gå in i kyrkan. Sen kommer det alltså från 0 till 100 så här. Alltså på 60 sekunder. Alltså jag hade spränghuvudvärk. Vill ni se mer klipp från Sparkjakt? Prenumerera och klicka här. Eller om ni vill se hela avsnitt på Dplay, klicka då här.